Tack, fru talman. Min fråga går till kulturministern. I våras ställde jag en fråga till den dåvarande socialdemokratiska kulturministern angående svensk kultur och dess betydelse för integrationen. Integrationen är A och O för ett fungerande samhälle, ett fungerande Sverige. Det är av största vikt att man som ny medborgare i ett land får lära sig hur det fungerar i det landet, vilka lagar och regler som finns, hur samhället är uppbyggt, hur den svenska kulturen fungerar. Likt många andra socialdemokrater vägrade kulturministern då att erkänna den svenska kulturens existens och betydelse för integrationen. Nu har vi en ny kulturminister på plats och jag tänkte därför ställa samma fråga som jag ställde i våras, nämligen vilka åtgärder avser ministern vidta för att våra nya medborgare ska lära sig om svensk kultur och hur den svenska kulturen fungerar? Tack så mycket, kulturminister Parisa Liljestrand. Varsågod. Tack snälla. Ska jag ta och sabba den här talarstolen också för kommande talare? Det är fantastiskt. Vi kanske behöver ha en för oss vertikalt utmanade. Tack så mycket, fru talman, och tack för frågan. Otroligt viktig fråga. Och för er som har hört mig prata om kulturen och vikten av kulturen så har ni också säkert hört mig säga att kulturen har ett egenvärde i sig. Det ska vi alla komma ihåg. Det är otroligt viktigt. Men kulturen har också ett stort värde i andra samhällsprocesser. Inte minst i bland annat bildning eller för den delen integration. För mig är de här frågorna viktiga. De ligger mig varmt om hjärtat. De har också varit en del i min egen resa in i det svenska samhället. Där kulturen har haft en stor betydelse i att forma min tillvaro och mitt sätt att se på samhället. Så jag ser att de här processerna är viktiga även för andra samhällsprocesser än det egenvärde som kulturen har i sig. Tack.